skin to skin. Oh my god, don't you stop, boy. Something about you. Hallå där! Tja. Jag tänkte påbörja en helgvlogg, men det är faktiskt torsdag kväll nu, så jag påbörjar den lite tidigt. Lina kom nyss hit och vi ska göra en väldigt spännande sak ikväll. Det här är då jordgubbsyoghurt som vi ska äta. Japp. Och det ska vi... Nej, jag ska... Det är krossad C-vitamin. C-vitamin med hallonsmak. Mm. Och lite shampoo och lite balsam. Och det ska tydligen göra mitt hår ljusare. Ja, så vi ska... ett hälsosamt sätt. Ja. Så detta ska vi göra nu. Så nu kör vi. Får jag kissa först? Yeah. What the fuck? Min hy är bra. Ja, min är helt okej. Okay. Jag har typ fått en ny leofläck där. Mm. Jag har typ 100 miljoner påmaskar. Men när man tittar på sin näsa så är det äcklig. Ja, och typ överallt på min hud har jag typ 100 miljoner porgrejer som jag bara vill dödas. Det är bra. Jag vill typ smälta huden så att man smälter igen porerna. Hade det gått? Jag tänker att det är nästan viktigast att få det här liksom. För ja, för du är ju ljus i topparna. Mm. Okej, nu är vi snart klara här. Mm. Jag känner bara att jag behöver blanda ihop hela skiten mer. Jävlar, ska det packas in här. Ja. Nu fick ni, jo ni fick se hur det såg ut före. Jag tror ju inte på några dramatiska förändringar. Nej. Men man kan ju alltid hoppas. Okej, nu har alltså, jag filmar om du undrar Lina. Nu har Lina blåst sitt hår och nu ska hon kissa och sen ska hon visa oss resultatet. Haha. Gumman. Jag kan berätta om våra planer för helgen så länge. Lina sover här för att imorgon så ska vi festa här tillsammans. Nej men vi ska ha förfest här och så blir det utgång. Imorgon kväll då, men... Lina hade tråkigt så hon kom hit redan ikväll, torsdag kväll. Och imorgon bitti ska jag upp 6:30 för jag ska skriva tenta imorgon. Och det är jag inte så taggad för, men jag är taggad för festandet. Wow! Nej men det är lite skillnad. Det är lite skillnad. Det är lite mer jämnt ljust, innan var det så ljust i topparna. Mm. Nu är det liksom, ja men jag tycker, det tycker jag. Mm. Om du hade haft det ännu längre så... Vi kan ju faktiskt prova någon mer gång och ha ju det ännu längre. Faktiskt. Vi hörs imorgon i alla fall. Mwah. Godnatt gumman. Godnatt. Mwah. She said I'm a free man, free to do just what I like, but I just don't seem to like what's new to me. Now I'm no one's man, and these streets that I've been walking, they make me feel like nothing. I tell my friends it's here where we begin. I say I'm better than I've ever been. It's like an enemy that's caving in. I've never been this messed up. Oh, every day's a one step forward and a three steps back when I'm free. Eftermiddag och klockan är typ 3 och jag har kommit hem från skolan. Jag har ju skrivit tenta idag som ni vet. Lina har varit här och chillat och handlat lite till ikväll och varit med gumman. Så ja, Lina lockar håret och jag har precis duschat. Och jag ska väl också föna håret snart och sådär. Så jag tror jag berättade lite igår, men ja.
Ikväll blir det utgång, förfest här med några andra brudar och sen ut i stan och festa. Så det ska bli jättekul. Jag är jättetaggad och vi ska dricka jättegoda drinkar. Och jag har en jättehemsk finne här, I know. Och sen jag tog in mitt lösår så kan jag numera igen använda mina såna här söta små hårturbaner. Det kunde jag inte när jag hade mitt lösår, så att det är bra. Håret efter man har borstat ut det, alltså när man lockat det, och innan. Ingen skillnad alls. Jag tycker jag borde köra på det här. Fluff, fluff. Fluff, fluff. Så, nu har vi båda fixat håret och sminkat oss. Och tagit på oss kvällens outfits. Nej, skoja. Skoja. Så här blir mitt smink i alla fall. Nej, det ser som att jag symmer på halsen. Det har du. Har du bränt dig? Ingen aning. Här är Lina, hon har lösögonfransar idag, det brukar hon aldrig ha. Det är jättefint. Så här ser vi ut. Lina smink. Maja smink. Nu ska vi laga mat och äta mat innan vi klar på oss och sådär. Och sen så kommer det en tjej hit ikväll. Evelyn, det lät som att vi inte kände henne. Det kommer en tjej hit ikväll, vi har Tinder-date. Ja, Maja är ju liksom... Ja, vi har Tinder-date. Nej. Evelyn kommer hit och hänger med oss sen. Så de är ut, så det ska vi jävla skoj. Och Maja, vad blir det för mat? Det blir kyckling, potatisklyftor, favoritsås från Jenses buffhus och sallad. Ja, och vad blir det för gumman? Jag tror det blir lite oxnånting i geléfett. Hon står där och ser väldigt hungrig. Gumman, ska du komma och äta nu? Den är i hemköttpåsen. Du kan få ge henne för mina naglar torkar fortfarande. Jag tar en ny då? Ja. Oh. Du ska ge en halv. Du ska få... tonfisk! Lina ger gumman tonfisk. Gumman, kolla! Oj, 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 oj. Den är det sjukaste. Oj. Och så är det liksom så hon bara... Det är bäst att jag börjar äta innan du har lagt upp den. Jag också typ. Det. Jag uppmanar underåriga att dricka alkohol genom att hälla upp alkohol i denna video. Majamat som Lina sa. Mm. Och det är kyckling, potatisklyftor och rödbetor. Jag skojar. Det är så fult att jag berättar vad det är när man obviously ser vad det är. Fast de skulle kunna tro att det där var grisfötter. Om du hade sagt någonting. Ja, och sen är det där Jönssons Beffhaus. Jönssons Beffhaus. Jönssons Biffhus. Ja, så nu ska vi äta. Jag ska gå fulla. Och sen ska vi klä på oss och sen börja förfestandet. På riktigt. Ja. For real. Vem är vi nu? Inte Johan i alla fall. Synd att vi inte kan vara lika snygga som Johan. Ja, för Johan är ju så snygg, tycker ni. Jag ska träffa Johan imorgon, så. Ja, ja, nu ska jag äta, hej då! Nu är vi färdigfixade och nu ska vi vara så pass patetiska att vi ska ta ut mina studiolampor för att kunna ta en bra selfie. Det är struggle när hösten kommer, det är inte något ljus längre när vi färdigfixar det. Så nu tror du det behövs två stycken, Lena? Ska jag ta båda? Ja. Ja. Sådär! Nu är vi färdigfixade! Och här är jag. Och här är Lena. Här är jag. Och här är Lena. Nej, nu blev det fel. Jag har på mig en topp ifrån Chiquelle. Eller Mad Lady. Nej, Chiquelle. Som är jättefin. Har jag på mig en topp från Mad Lady? Ja, Lina har en topp från Mad Lady. Sponsrad är vi. Ja, fast inte i denna videon. Nej. Men den är sponsrad. Fan också. Men ja, den är typ glittrig den här toppen, men det syns inte så mycket. Men det är fint. Och så har jag bara höga jeans. Och Lina har kostymisbyxisar. Jag kan rekommendera att om ni någonsin köper ett par kostymbyxor och så töjer de sig, tvättar de i 95 grader, då blir de tajta igen. De känns lite konstiga, men... Ja, nu att jag tog dig på rumpan. Ja. It's not unusual to be loved by anyone. Vi får göra en snap. Alltså, jag tror inte han kommer att svara. Jag tror inte han kommer att svara. Nej, inte jag. Men vi hoppas. Han svarar! Va? Va? What?
Nu är klockan 20:08. Det känns som den klockan är jättemycket, men det är inte. Jalla! Jalla! Aj, du gick in i min rum. Aj! Okej, dagens fråga till er. Hur många av er har olika storlekar på sina bröst? Oh, det är faktiskt intressant. Alltså, för det känns, jag tror det är ganska vanligt att kvinnor har liksom inga bröst är lika stora liksom som det andra. Och mitt högra bröst är större än mitt vänstra och Linas vänstra bröst är större än högra. Högra? Hög. Så svara mig, kvinnor och män med bröst. I would like to know. Jag vet inte varför, men I would like to know. Det är lite sådär jag spännande. Har inte så stor koll på andra kvinnors bröst än just mina och Linas. Och min systers. Nu kommer någon! Välkommen! Det är mitt hem. Hallå! Hej! Ja, Maja känner så här, vi bara, det är typ inga som festar längre i ens närhet. Det är verkligen så här, på typ 2 år så här var man ju på stora förfester hela tiden. Ja, ja. Och nu bara, det finns inga. Jag syger. Så att, jag ska... Nu har jag jobbat så mycket veckan så jag har inte haft tid till att ringa. Hallå. Hej, Evelyn. Vill du följa på Instagram så kan du se. Jag håller på. Evelyn Nilsen. Hon har jättesöta katter. Jag har väl bara en katt. Jag ska söka in. Alltså att man läser ut det här. För det finns så här 5 veckor sen är det färdigt. Det är väl det här av en och alla typer. Alla fest. Följer du med? Jag är så här, trampar med den här wackon. Hej allihop! Hej! Nu är det lördag klockan 13:31. Ja, och jag och Lina har kommit hem från stan med bil. Så jävla skönt. Jätteskönt. Och sen har vi varit inom mig och matat gumman och jag har fått byta om och allt möjligt. Städat lite. Och nu Lina, vad händer idag? Jo, nu är vi på väg hem till mig. Vi ska träffa Johan och Viktor och ha gängkväll. Det ska bli asnice. Vi ska äta mat, vi ska äta chips, vi ska äta bakis. Ja. Mat. Och jävlar, nu blir det just då. Så det ska bli mysigt. Ja. Så vi ska till Hemköp nu och handla massa nyttigheter. Mycket nyttigheter. Åh, jag ska köpa det med skidryggar. Så det ska bli trevligt. Ja, så det är dagens plan. Och vilken tur att jag tog med mig laddaren för att batteriet dör snart. Du är så klok. Men vi var med Evelyn och så drog vi ut och dansade. Och det var jätteroligt. Superskoj. Ja. Så det var ju en liten uppdatering för stunden. Så vi hörs igen. Nu är vi hos Lina. Och jag ligger i sängen med en lina ovanpå. Och det är alltid trevligt. Nej, men jag vill att killarna ska komma. Jag är typ hungrig / sugen på chips / allt som finns på jorden. Så jag ska ta på mig dessa byxorna. För de är nog skönare än mina jeans. Jag är jättekissnärig dessutom. Okej. Fett med mat. Detta. Ja, alltså fan vad lockigt ditt hår fortfarande. Jag vet inte, det är jättesnyggt idag. Ja. Så det var en liten uppdatering till er igen. Killa tyckte att vi var snygga. Skrev hon det här? Oj, vilken reaktion. Jag kommer att sova så gott i natt sen alltså. Kaos. Men ja, yeah. Vi hörs igen later in the afternoon. Peace. Vloggish. Det är ingen blogg. Vloggish, hej vloggish. 100 miljoner gången. Nu är Johan här. Hej! Hej Johan, hur är läget med dig? Bra. Jag gör sen en efterbliven monolog så att jag kan introducera mig själv. Alltså fatta hur gott detta. Vi är jättetaggade och det är inte för att vi är bakis som det här är jättegott. Det är för att det är också. Ja. Potatis och kyckling och bröd och sås! Sås! Och Cola Light. Och Cola Light.
bara, ej sponsrad, SVT. Det är inte sponsrad. Just det, SVT. Jag ska sätta mig så långt bort från det som möjligt. Nej, exakt här. Oj, ja, där känns... Nu är det hett här. Varför det? Varför det? Okej, mat. Hello Victor, who are you? My name is Hans. Nein, Hans. Nein! Nein, nein! Okej, det är bra scen så här. Mitt så här största mål med när jag tar den här kameran är att vi ska visa den här random scener som Maja kan så här klippa in när hon ska bryta av något längre. Alltså jag kommer så här kommer nine hands scen liksom, för jag kan inte klara av att göra så här långa fina scener. Jag kan bara göra såna här konstiga. Åh jävla. Det är inte mitt fel om den ramlar eller så. Alltså jag gör inte det då. Hej hej. Jag tror faktiskt inte att jag är med nu. Det känns orimligt. Så jävla wide. Johan, nu känns det inte som jag är med längre. Nej, det är typ ingen är med längre. Så det är det här jag menar, jag kan bara göra sådana nine hands scener. Som Bosse Gansa, 360 skulle han. Va? Ja, jag trodde att det var något annat vi skapade. Kommer du ihåg den gången det var någons mobil jag stoppade genom byxorna så blev en skitfet filmad det? Ja. Och nej, jag stökte själv. God kväll på er! Nu är klockan 9:20 och jag blev alldeles precis hemskjutsad av Lina och Johan och Viktor. Jag har haft en jättemysig kväll med dem. Alltså vi har verkligen bara ätit vår lilla middag ihop och sen har vi ätit chips, choklad, druckit läsk och bara kollat på en skräckfilm och sen snackat och haft det jättemysigt. Det var ett tag sedan vi hängde hela gänget. Nu var det inte hela gänget eftersom Filip är utomlands fortfarande. Han kommer typ aldrig hem, känns det som. Men det var länge sedan vi var så stor del av gänget tillsammans. Så det var jättemysigt ikväll. Och jag är så trött. Jag vet inte varför. Alltså, jag somnade 4 i natt och vi vaknade 10:30. Det är nog inte så lite timmar sömn. Men jag har varit så sliten idag. Jag var på väg, eller jag somnade i soffan innan. Och jag och Lina kollade på gymnastik på tv. Så jag däckade verkligen till. Så jag ska avsluta dagens vloggande här och vi hörs igen imorgon. Så ja, jag ska borsta tänderna nu och sen ska jag typ gå och lägga mig. Så spännande var min lördag. Så ja, vi hörs igen imorgon. God natt. God morgon på er allihop. Nu är det söndag och riktig jävla äckelväder ute. Det regnar, det är helt grå himmel och bara kallt och blåsigt så att ja, riktig mys söndag blir det idag. Klockan är 12. Jag vaknade vid, vad var klockan? 11:30? 10:20, något sånt. Så jag sov ganska länge idag och det var jätteskönt. Och nu har jag bara tagit på mig min ybergosiga morgonrock och hällt upp ett glas med chokladmjölk som var kvar från mina drinkar i förrgår. Så jag ska bara dricka detta. Jag har typ ingenting att äta till frukost. Jag måste verkligen gå och handla, men jag orkar inte göra det nu. Jag ska göra det lite senare. Jag måste gå och handla, jag har typ ingenting hemma att äta. Så det måste jag göra. Men först så ska jag bara chilla lite i sängen, snapchatta lite, kolla på YouTube-klipp och dricka min lilla chokladmjölk innan jag måste ta tag i mitt liv och gå till affären. Evelyn måste också ha tillbaka lite grejer som hon glömde här. Så hon kommer väl också förbi sen, tror jag. Eller så går jag inom henne med grejerna. Jag vet inte. Så ja, nu kickar vi igång denna jättefartfyllda söndagen. Jag har precis varit och lämnat Evelyns grejer till henne och sen har jag varit och handlat lite. Och det är så äckligt väder ute, det är verkligen så här, ni vet att det duggregnar, men det regnar ändå mycket så det är liksom så här små små duggregn, men man blir jätteblöt och äcklig av det. Usch, men det är mysigt med sånt här väder när man är inomhus i alla fall och nu ska jag inte gå ut igen idag. Ja, varför inte göra en ICA-haul? jag köpte
En crème bonjour färskost med smak av grekisk vitlök och en med smak av gräslök. Visst har de ändrat designen på dessa, de såg ut så här innan. Jag vet inte om jag gillar det eller inte. Men jag älskar såna här för jag älskar att göra mina små kycklinggrytor och ja, blanda i detta. Sen så köpte jag faktiskt en falukorv. Jag tror aldrig jag har köpt en falukorv själv. Jo, typ en gång under tiden jag har bott ensam. Jag äter inte så mycket falukorv helt enkelt. Men när jag såg den här affären så bara, jag är så sugen på att äta falukorv. Alltså stekt falukorv med stuvade makaroner och lingon ikväll. Så det ska jag göra. Jag köpte ägg, för det äter jag stora mängder av. Sen så hittade jag de här. De måste vara nya, va? Jag har aldrig sett det innan i alla fall. Det är popcorn från Joelve. Och detta är med smak av sour cream and onion. Så den ska jag smaka ikväll. Den kostar bara typ 10 kronor. Jag köpte mjölk, för det behöver jag till mina stivade makaroner. Jag köpte jättemycket dricka av någon anledning. Men jag köpte en Vitamin Well med smak av persika. Och även en Celsius och en Fanta. Och den här då, det sa jag kanske, ja. Sen så köpte jag rödvinbärsgelé, för det har jag slut på här hemma och jag älskar att äta gelé till det mesta. Och sen så köpte jag även lingonsylt, dock är jag osäker på om jag kanske redan har det hemma, men det hade ju varit jobbigt att bara, nej men jag har nu det hemma och så kommer hem och så hade jag inte det, så hade jag varit tvungen att sticka till affären igen, så jag köpte helt enkelt lingonsylt. Och sen så köpte jag till slut två kexchoklad. Och sen så hämtade jag också ut ett paket ifrån Lyko. Jag har för mig att det är lite så här silverschampo och silverinpackning. Ja, just det. Yes, jag beställde ett silverschampo ifrån Löwengrip Karen Color. Jag tycker att den är jättebra. Och sen så köpte jag även en sån här color refresher ifrån Maria Nila. Den här Pearl Silver. Jag har ju... Mitt hår har en tendens att vilja bli gult typ direkt. Jag har duschat 2 gånger sedan jag var hos frisören och gjorde det så här askblont. Och det har redan börjat bli gult. Så jag måste underhålla det med både silverschampo och silverinpackning. Så detta ska jag göra imorgon när jag duschar. Ja. Hej igen allihop. Nu har jag suttit i någon timme och redigerat denna vloggen en bit. Jag är inte färdig, men jag har inte spelat in den färdigt heller. Och jag är jättehungrig, klockan är 3:10. Och jag har insett att jag har inte ätit någonting idag. Jag drack ju bara mitt glas med chokladmjölk och sen har jag druckit en energidryck. Så det är dags att göra mat nu. Det får bli sen lunch, tidig kvällsmat och sen om jag blir hungrig igen ikväll får jag väl äta någon äggmacka eller någonting. Så nu ska jag göra falukorv och stuvade makaroner. Och som sagt, jag har aldrig gjort stuvade makaroner själv förut, så vi får se hur det blir. Så kör vi. Jag klarade. Yay. Och nu är snart korvarna klara också. Jag ska bara vända dem och låta dem steka lite till. Och sen är det mat! Snygga outfit, va? God kväll på er. Klockan är 8:30 nu och jag har bara legat här i sängen, jag har redigerat vloggen fram till detta klippet och sen har jag kollat på Vänner, ätit lite kexchoklad och nu har jag börjat kolla på nya Bachelor-säsongen. Och alltså hur snygg är inte årets Bachelor? Han är dock 37 år gammal men han är så snygg, alltså jag blir typ arg, så snygg han är. Men ja, så jag har lite mer än ett halvt avsnitt kvar innan jag har kollat i kapp. De har bara kommit ut 2 avsnitt än så länge. Så ja, jag ska kolla på det och sen ska jag nog fortsätta kolla på Vänner. Jag håller också på Snapchat lite bara. Så ja, det var denna helgen helt enkelt. Nu är den slut. Så ja, jag hoppas att ni tyckte om denna helvloggen i alla fall. Glöm inte att ge videon en tumme upp i så fall. Ni får alltså jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!